Sådär, nu är det äntligen klart att jag fortsätter med min turné till hösten. Följande orter kommer att få besöka mig. Linköping, Uppsala, Växjö, Göteborg, Sundsvall, Umeå, Västerås, Örebro och Stockholm, hör och häpna. Så biljetter hittar ni på Ticknet. Ni måste komma och kolla på min show, den är helt hemmagjord. Precis som den här filmen. Den är fylld av kärlek, av värme, av uppriktighet och humor. Kommer det två som undrar vad jag håller på med. De ser ut att vara kriminella, de som går här. Det är väldigt mycket skumma människor här på kyrkogården. Jag tar det här en gång till. Linköping, Uppsala, Växjö, Göteborg, Sundsvall, Umeå, Stockholm. Och så spelar jag Västerås och Örebro också, men det är nu i vår. Men det finns biljetter kvar, så ni kan ju känna till det också. Det är ändå ganska bra. Jag utökar här. Det är viktigt med bålstabiliteten. Jag gör ju det här bara för att föreställningen ska bli bättre. Och för fan vad jobbigt det var. Det är för att föreställningen ska bli bättre. Så rör jag på mig och försöker få om blodcirkulationen. Så jag har bättre sen närvaro.